Välkomna till en ny video. Och för er som är nya på kanalen så är jag Malin. Moi, Johan. Och vi har senaste året bott på vägarna i våran ombyggda plåtis. Och nu ska ni äntligen få se en Vantour. Det tog bara 1 år. Och här har vi då bilen. Citroën Jumper från 2010. Och den är drygt strax under 6 meter lång och strax under 2 meter bred. Och det är den stora motorn om man är intresserad av det. 3 liters tror jag det är, 160 häst och manuell. Så den är jäkligt pigg faktiskt. Väldigt många backar som lutar ganska mycket ändå, så det är inga problem att köra fri. Så väldigt, jag tror det är en typ lätt lastbilsmotor med, så den är väldigt pålitlig. Förutom växellådan som jag sett i en annan video. Men som nu är lagad och fräsch. Så här ser den ut. Det är väl ganska så standard. AC har den i alla fall. Tyvärr inte så mycket, ingen farthållare hade varit skönt att ha. Ja, som sagt ingen farthållare och sånt där, men och vi köpte ju bilen som sagt färdigbyggd. Och så har vi gjort lite små justeringar och fixat lite. Men det absolut bästa vi satte in är ju den här. Både stereo och blåtand, och så har det även backkamera då. Som syns rätt så bra. Och här har vi även en knapp för invertern. Så här kan vi stänga av och sätta på den. Och då stängs ju kylskåpet av. Så slipper man stänga av det manuellt och invertern. Och här under gömmer vi lite skor och påsar, är lättillgängligt. Bilen har gått strax över 20, jag tror det börjar närma sig 20 500 mil. Och den drar väl ungefär 0,90-0,95 beroende på. Så det är rätt okej ändå. Vi ser om någon är hemma. Hallå! Välkomna till hallen. Här har vi lite skor. Förvaring. Också lite så här hyllor vi har köpt och satt upp själva. Det blir lite hemtrevligt. Här brukar vi ha frukt. Och grönsaker kan vi också plocka bort. Lite extra yta. Och den har vi också satt dit själv. Väldigt smidigt. Och sen. Och här har vi arbetsplatsen. Förvaring. Här under. Och jag satt precis på toaletten. En klassisk pottapotti som håller, om båda använder den 3-4 dygn typ. Där man är och toa. Brandfilt. Safe drar. Och även ett litet fönster ut till hytten. Där vi faktiskt kan ta oss igenom om vi skulle behöva. Eller någon gång. Inte helt lätt, och jag kommer inte visa det på film, men det går. Här uppe har vi lite ytterligare förvaring. Eller väldigt mycket faktiskt. Få plats med tröjor, handdukar, lakan och sådana grejer. Som sagt, vi har en mängd med förvaring. Städskåpet. Och här är vårt badrumsskåp. En smart liten spegel. Och så sätter man den. Och de är ju låsta även när man kör, så man måste trycka ner dem. Bra. Inredningen har han som vi köpte bilden av hittat på skroten. Från en husvagn.
Så att den har de här bra säkringarna. Köksdelen. Porslinet har vi här. Enkla bara att sätta in. Och den lilla abrovinch här uppe med vinglasen. Så de inte ska kana. Och så trycker man dit dem där. Och så en liten diskmatta som håller dem på plats. Kastruller och andra saker till köket. Och här har vi lättillgängliga liksom bestick och det vi använder mest, olja, kaffe, sånt. Och här är torrförvaring, ris, pasta och sådana grejer. Och även här sådana säkrande knappar. Kryddhylla. Handfatet. Också en liten kant gör att saker inte kan åka omkring. Och så har vi en vanlig kran och en sprutkran. Och den kan vi också stänga av med ett knapptryck här inne. Och den går på 12 volten. Så sätter man i den där. Och det mesta har vi försökt sätta fast typ liksom med kardborreband. Så de här sitter ju liksom fast när man kör. För att slippa behöva säkra allting innan man åker iväg. Så står de ändå kvar på samma ställe. Och när vi lagar mat kör vi upp den här. Vi har ingen fast gashäll, men den har funkat jättebra. Och startar den. Då ställer man på den. Har vi trappan. Och papperskorg. En liten lucka bara. Hoppar upp. Och här är då sovrummet. Och vi har 2 lådor. Eller skåp var. Och det räcker gott och väl. Men vi har också i våra kuddar fyllda med kläder. Och hyfsat strukturerat. Typ här har jag alla mina myskläder. För att optimera platsen. Sängen är 140. Och den var 2 meter lång. Men vi har precis vridit sängen. Den har innan varit så vi låg så. Och nu ligger vi så. Så vi var tvungna att kapa en bit på den. Så nu är den 1,70 lång kanske. Men det gjorde också att vi fick lite mer förvaringsytor här. Så vi har tänkt sätta lite liksom hyllor och lådor och sånt. Man kan aldrig få för mycket förvaring i bilen. Så här har vi börjat sätta upp lite hyllor. Det blir lite trevligare. Här har vi våran lilla tavla. Nu har vi varit ute och rest. Sätter vi en liten prick på där vi har varit. Det är några stycken nu. 35, ja, det börjar ta på det. 35 plus länder. Det är skoj. Vårat soffköks, enda bord egentligen. Förutom det uppfällbara här, men det är mer när man lagar mat och hackar lök och sånt där. Så är det, jag tror att det är från Laguna. Så det är väl typ så här, typ båtar och sånt i början antar jag. Och så kan man ju höja och sänka bordet här. Och så på baksidan här så sitter det 2 stycken olika vred som man kan lossa. Och då kan man ju skjuta ut bordet så här. Och så kan vi vrida hela skivan. Så man kan använda det på, vrida det precis som man vill ha det. Nu har vi låtit det sitta fast här väldigt länge. Så därför har vi till och med satt en grej under så att det blir lite mer stabilare. Kylskåp då. Det är ganska stort för att vara i en plåtris här. Men det drar en del ström. Men vi är sjukt nöjda med det. Det är väldigt mycket plats. Och även frysfack då. Så har vi massa frysklampar som man kan lägga ner i kylbägare och ta med till beachen. Och ifall vi måste så kan vi använda stänga av kylen om det är dåligt med sol och sånt.
så funkar ju frysfacket väldigt länge, speciellt när alla frysklampar är det också. Funderar på att byta ut det, men det där kommer nog dröja innan vi gör det. Jäkligt gött att ha. Kylet då, det är på 230. Så då måste ju våran inverter vara igång. Han konverterar ju från 12 volt till 230 volt. Så när den är igång då funkar ju kylskåpet och våra uttag. 230 uttag som vi har ett här. Och så har vi även ett här uppe. Och längre bak i bilen så har vi 2 stycken USB-uttag som man kan ladda telefoner och sånt. Och jag vet att detta drar typ 7 ampere när det är igång. Och kyler, det är kompressorkyl. Och när det inte är igång så drar det ju ingenting. Men då drar ju invertern runt 1 ampere i timmen. Och det är ju typ dygnet runt. Många som har 12 volt kylskåp kan ju stänga av sin inverter väldigt mycket. Då de använder USB-uttag och laddar och sånt kanske. Så man sparar ju en del förbrukning på och inte ha igång invertern under tiden. Men vi har kört så här och det funkar helt okej. Här har vi nog en lösning som han som byggde bilen, dieselvärmaren kopplade han om och satte så att fläkten är i borddelen här istället. Så här kan vi välja att ha bara fläkt på eller värme, och då kommer det ut där. Och då har vi även en display här uppe för det. Så här kan man ställa in, om det går under 10 grader så går det automatiskt igång och värmer helt enkelt. Inte använt jättemycket då vi gillar att vara i varma klimat. Men en bra lösning att ha. Och här har vi även en annan display som visar volten på batteriet och med även hur mycket ampere vi får in. Så just nu med det som är i och laddar och drar så får vi in 5 ampere plus från solcellerna då som vi ska kika på nu. Så då har vi 2 stycken solceller som är fastlimmade egentligen bara. Själva konsolen är fastlimmad och konsolerna är fastskruvade i de som har sluppit och borra i taket. Och de är på 165 watt styck. Funkat väldigt bra ända tills vintern på fastlandet. Då var det ju lite snålt eftersom vinkeln inte var så bra. Så det kanske man ska tänka på om man sätter så att man kan justera vinkeln på dem lite. Det känner man rätt mycket på. Men det gjorde ju att vi köpte våran portabla solcell som vi har visat tidigare. Som är på 160 watt. Så totalt så tar vi nästan 500 watt nu, så det räcker till. Och då laddar vi ändå 2 datorer, 2 telefoner. Vi har högtalare och kamera och drönare och lite powerbanks och hörlurar, och det är ganska mycket. Och även kyl och frys då. Och även lamporna som vi har, som tyvärr inte är dimbara då. Så det blir jäkligt bra ljus när man behöver se och hitta någonting. Och det är 6 stycken spottar i taket. Lilla ljusslinga där bak som blir ganska lagom ljus. Och sen har vi även en batteridriven liten LED-slinga som batterierna börjar bli lite dåliga, så vi behöver. Men med denna och lamporna där bak blir det ju väldigt perfekt ljus på kvällen. Lite mysbelysning. Vi har ju då 2 stycken fönster i bilen. Ett sidofönster som går att öppna och även stänga, tror det eller ej. Sen kan man även sätta det på lite vädring. Och så har vi myggnät och inte får någon insyn och hjälper även lite mot värmen. Så har vi våran taklucka då,
som är ganska stor, vilket ger sjukt mycket ljusinsläpp. Vi tänkte ju verkligen när vi väl köpte den, eller letade vän, att vi var tvungna att ha en bak för att det skulle bli så mörkt, men det räcker gott och väl. Många har ju fläktar, en fläkt här och där, och är det väldigt varmt i bilen är det ju skönt att kunna få lite cirkulation. Det har vi ju lite sämre med. Får man öppna bakdörrarna istället. Och den går ju öppna i det översta läget här, och sen har man 2 olika lägen som man kan låsa fast då. Och stänga helt. Och även här har vi myggnät och alltså inte kommer in någon ljus, och även hjälper till mot värme. Och vi har även nät på dörren, sidodörren. Förhindra mygg och djur och människor. Och sen har vi en liten separat sån här som vi bara drar för om vi vill ha en dag in, liksom, om vi vill mota solljuset helt enkelt. Så hänger den för härligt. Och här har vi även en LED-list som går. Och den är dimmerbar. Så att den går att reglera till extremt stark. Så den lyser upp liksom en hel parkeringsplats. Men också väldigt lätt belysning, liksom mysbelysning. Och även en utdragbar Markis. En markis. Som vi inte har ute jätteofta. I och med att vi frikampar ju väldigt ofta, och då får man inte kampa. Så då parkerar man bara och ska inte ha ute grejer. Så att, vi har faktiskt inte använt den så mycket, men på någon camping någon gång i början i höstas någon gång. Men det är väldigt skönt att ha. Och under våran soffa här då så har vi elektronik. Så här har vi då våran inverter som är på 1200 watt. Och här har vi även, när vi ska koppla in oss på landström och på campingar, så får man byta över den här till hit och sen koppla en sladd utifrån. Och en annan liten smart lösning, så här kan man vrida om man skulle ha bilbatteriet skulle vara slut. Så istället för att dra startkablar till en annan bil så kan man ändra om här, så kan man starta bilen på bordelsbatteriet då. Man kommer ihåg att vrida tillbaka sen bara, men det är ganska skönt. Och här har vi en huvudsäkring för 12 volt systemet. Och här har vi då våran regulator till solpanelerna, som är en MPPT regulator som ska vara smartare och bättre än en PPT, tror jag de heter. Så den håller ju koll på så att inte batteriet blir överladdat, och tror även att den boostar så man får några ampere extra in från solcellerna till batteriet jämfört om man har bara en PPT. Men det låter jag vara inte helt 100 på det. Har vi vårat garage där vi har alla möjliga grejer. Och här har vi vårat elsystem då. Ett AGM-batteri på 190 ampere. Och ja, inte stenkoll på alla elgrejer här, men en dosa med säkringar för 12 volt systemet. En apparat här för när vi kopplar in oss på camping. Och säkringar här om vi är inkopplade på campingar. Här har vi då våran gråvattentank på, vi tror, cirka 25 liter. Och här är våran vattenpump. Och längre bak här har vi våran gråvattentank som är på 40 liter. Tömmer vi genom att öppna en kran här inne. Här har vi då våran backkamera som ni såg innan. Och lite förnuligt igen av
har fått byggt i bilen. Så när vi kopplar in elen på camping som jag visade innan, så är det inget sånt stort uttag. Så det är ingenting på sidan på bilen. Så han har satt här. Så det är en vanlig 230-kabel som man sätter in där och så omvandlar det sen för att koppla in på camping. Så lite nice, lite coolt. Tycker jag. Och här är ju garaget igen då. Så har vi lite grejer satta på dörrarna för att förvara ryggsäckar och sånt där. Och ja, lite olika. Det är den vi använder för att fylla på ibland när det inte går att koppla en slang, eller om man är lite lat och inte orkar koppla slangen. Och så här har vi våran dusch. 10 liter. Det är väl minst 4 duschar. 2-3 duschar var. Så har vi våra surfskate, lite stolar och pallar. Och här igen då har vi våran färskvattentank på 40 liter. Och vi fyller på om man skruvar upp det här locket här. Och så har vi även en kran och en slang här om vi skulle vilja tömma den. Och här är våran reservgråvattentank om man står någonstans och behöver fylla eller tömma. Och jag vet inte riktigt varför men det känns som det ofta att man har större färskvattentank än vad man har i gråvattentank. Och det är väl att har man dricksvatten i så kan man ju förstå att man gör åt mer än vad man tömmer i diskhon. Men nu när man inte dricker vattnet så är det nästan, förutom när vi dricker kaffe, det går ju ner i tanken, så nu får man ha väldigt koll på så det inte blir för fullt. Då är den här skön att ha. Sen har vi våran låda med väldigt mycket olika grejer. Grejalåda. Så det är startkablar, det är boll, och så är det såna här ramper att köra upp på om man inte står i nivå. Kabelvinda och lite gasolgrejer. Och här har vi då, som satt in när vi köpte den, för värme när man är inkopplad på campingar. Så den använde vi när vi var uppe i Norge. Då var det typ minus på nätterna. Funkar sjukt bra, men satt på ett olämpligt ställe. Där vi har alla tröjor och handdukar och lakan, och tog väldigt mycket onödig plats. Och det är ju, man använder inte den när man är i det här klimatet. Sen är det en massa andra sladdar och sådär. Bra verktyg att ha. Så har vi en fläkt. Och den sitter ju under. Och under sitter en, vad man nu kan kalla det. Så den tar ju luft, inte direkt underifrån, utan det kommer ju från sidan. Så det kommer ju inte upp massa vad heter det? Damm och så. Och den sätter man på här. Så det har varit jäkligt skönt, den har varit väldigt varmt. Nu när vi har ändrat sängen så här, så kommer det inte upp lika mycket. Så det är egentligen i sidan här, så där Mallo ligger och sover, kommer den upp lite skönt svalkande. Så har vi även våran reservdunk här på 35 liter. Jäkligt skönt att ha. Ta lite plats, men värt. Och vårt mål är väl att försöka rensa ännu mer här för att kunna få plats med varsin vikbar cykel. Känner jag att vi har saknat lite. Lite mer stolar och bord, brassestolar. Och sen har vi även en liten smart funktion. Så under sängen här så går det att fälla ner och få plats med en hel del grejer under som man inte använder så mycket. Så då har ni fått hänga med hemma hos oss. Vi bor
Bettan som hon kallas. Gamla Bettan. När hon har strulat så kallade du henne för Scrollan, eller vad var det? Skroten. Förlåt. Nej men så nu hoppas att ni har gillat den. Och har ni bra förvaringstips och knep, alltid öppen för förslag. Gäller att maximera sin yta. Ja. Men överlag passar den oss sjukt bra. Vi behöver inte större. Nej. Vi har till och med varit inne och snackat om att vi skulle skaffa en mindre. Men ska man bo på heltid som vi gör, så behöver man ändå lite space. Ja, det är väl så. Så att nej, den är jättebra. Det känns som hemma. Ja, det kan man lugnt säga. Yes, tack för att ni har tittat. Glöm inte tumma upp. Prenumerera om ni vill. Så ses vi nästa tisdag. Tjo! Hejdå! Alltså det är en åsna som håller på att låta här nere. Jävla kul. Och då kör vi baksidan av garaget. Sen har vi även några. Vi är väl inte riktigt... Jag har samlat på mig en del nu med, men onödigt många glasögon. Jag vet parti. Varsin vikbar stol här. Det är väl det vi... Vilka bara se. Och här har vi kläder. Klassiker. Tydligt tecken på att de är ganska fulla. Ja, det har en gång i tiden varit rullat och vikt, men... Det är, man gör ju det och sen, det tror jag alla som bor i bil... med en gång.